Mer tid för oss och vårt spelande. Skapandet, Svante, skapandet. Vi kan ta över hela världen. Jag har aldrig liksom gillat någon på det sättet. Vill du hänga med mig och Bonnysen? Nej, jag hoppar. Men vi ska bara hänga, absolut ingen tid. Bonnie trodde typ jag var kär i dig. Du är kär nu? Ja, jag tror det. Men det kommer aldrig gå. Vad är ditt problem? Jag blir så sur. Och ni har aldrig pratat om något annat än ytliga grejer. Du är liksom helt blind. Vadå blind?